Tjena och välkomna tillbaka till en ny video här på Sportsnackets YouTube-kanal med mig Oskar. Och idag som ni kanske har sett på titeln och thumbnailen så kommer vi starta en ny FIFA-serie här på YouTube-kanalen och jag kommer kalla den Road to Glory, Career Mode. Eh, och jag skriver ner några regler som jag kommer förhålla mig till och som ni, om ni vill spela med eller liksom starta er egen, så är det de här reglerna som jag kommer förhålla mig till. Okej, så som ni ser, regeln nummer att starta i det laget närmast dig geografiskt. Eh, och som ni kommer se snart så är det Kalmar för mig, eh, för jag bor i Kalmar så att det är det enda laget i Kalmar trakten. Men till exempel, har ni bott i Stockholm så tar ni det laget som har minst stjärnor i Stockholm. Eh, man får spela max två säsonger i ett lag, eh, och det här med det menar jag att man ska byta lag, eh, man ska träna sig, man ska ta sig till bättre lag. Eh, Förhoppningsvis efter varje gång så byter man upp sig. Eh, man får bara använda sig av scoutnätverket i Fifa. Man får inte använda någon hemsida som eh, SoFifa eller Futhead eller något sånt där och titta på spelarstats. Utan man får bara använda sig av sin egen vetskap om spelare och Fifas scoutnätverk. Eh, och sen längst ner, serien är över när jag har vunnit Champions League. Eh, så alltså målsättningen är att vinna Champions League. Jag kommer börja i Kalmar. Förhoppningsvis träna mig upp till ett bättre lag och till slut vinna Champions League. Så, ja, vi hoppar rakt in i Fifa. Okej, som ni märker så är det här inspelat efteråt. Jag glömde att stänga av musiken så jag bara snackar här om i alla fall. Att jag kommer välja Kalmar, övergångsbudget 1,6 miljoner. Som jag sa i introt också för att jag bor i Kalmar. Här visar jag, jag kommer köra ultimate, fyra minuter, euro. Eh, och sen så kommer jag inte eh, ha något jobb. Eh, utan jag har stängt av det så att vi slipper eh, se det. Vi kommer också se här att jag bara väljer den dyraste kuppen som jag alltid gör. Men ja, förlåt jag fixar det här så att nu efter det här så kommer ni få se ja, live igen. Okej, så då har vi truppen här alltså. Eh, och något som jag inte hade koll på faktiskt var att de har uppdaterat trupperna, vilket är roligt. Eh, så vi har nyförvärv här för Kalmar i verkligheten då. Eh, Frejdrich har kommit in. Eh, de har också tagit in Lindahl. Eh, ska vi se. De har också tagit in Jensen. De har tagit in... Eh, ska vi se, Netabay från Sirius och så tror jag att de har tagit in... Israelsson tror jag de har tagit in också. Men det, det är kul. Eh, tyvärr så tappar vi storspelare som eh, Peter Johansson till Djurgården till exempel och eh, Nils Fröling, eh, Jonathan Ring och Oliver Ring. Så att det är stora tapp tyvärr men eh, ändå några bra nyförvärv så jag hoppas att... Eller det, vi, det här kan vi nog bygga till någonting bra. Okej, okay, så jag hade tänkt att ställa upp laget i den här formationen. Eh, Berge har ju varit otrolig, eller han var otrolig förra säsongen för Kalmar och jag tänker att det är mycket som, mycket ska gå igenom honom eh, och jag tror just i den här positionen så kommer vi få ut det bästa av honom. Eh, det är väldigt blandat, eh, åldrarna, det finns många unga spelare eh, men det finns också några riktigt gamla spelare som ja till exempel Romario här och Sjöstedt, nej Sjöstedt var inte så gammal. Eh, det var någon mer tror jag. Men det är i alla fall, det är lite blandat i åldern och det behöver absolut breddas. Som ni ser har vi ju bara en enda reserv eh, och det kommer ju inte gå. Eh, vi kommer också behöva ha en bättre vänsterback för 54 rating, eh, det är alldeles för lågt. Och en mittfältare för Xiaomun, eh, eh, spelar inte ens mittfältare utan jag tror inte vi har någon eh, i hela truppen som kan spela. Eh, och möjligtvis en anfallare. Så jag ska gå och scouta lite själv, på, kolla runt om jag kan hitta någon och så kommer jag tillbaka med några förslag. Okej, okay, som jag sa så skulle vi behöva en högermittfältare. Så jag kommer faktiskt gå in här och lägga in position högermittfältare och a och helst inte över 30 år. Och så kommer jag skicka iväg scouten och hoppas att de hittar någon. Kommer även lägga till en anfallare här. Med avlagskvalitet eh, och lite rutin, så vi tar 25, och, nej vi kör 23 år eller äldre. Eh, och så hoppas vi att vi hittar någon. Jag har kollat runt lite själv, eh, men ska skicka ut några scouter här och hoppas jag hittar någon som vi kan köpa. Just det, eh, det här skulle vi nog ha gjort först av allt, men eh, kolla på eh, målsättningarna som de har. Eh, som vi ser så lägger de stor vikt i ungdomsutvecklingen. Eh, jag tycker också om att köpa eh, unga spelare och sen träna upp dem i rating. Eh, och här ser vi då värva två spelare in i ungdomsakademin med position försvarare. Eh, också värva minst tre spelare som är yngre än 20 och har större potential än det genomsnittliga totalbetyget eh, för de befintliga spelarna på samma position. Eh, oj, det var lång text. Men i alla fall, eh, så vi måste alltid köpa tre stycken som är 20 år eller yngre. Hmm, det har hade jag inte tänkt riktigt, men vi får se eh, Kanske får jag det, det är ändå en hög prioritet av dem så att eh, Den här är ganska mycket låg så att det spelar inte riktigt någon roll men 7 nollor på hemmamatch, eh, hemmaplan eh, Ekonomi eh, Slutar säsongen med 500 000 Så de vill, som ni ser där så har vi 1 och 9 nu så att de vill ha 500 000 kvar eh, Får se om vi, om jag gör det kanske eh, Kanske inte. <laughs> Svenska kuppen går till kvartsfinal och slutar i mitten mittenskiktet. Och globala framgångar har de ingen för att vi spelar ingen, ingen Europa-turnering. Men vi ska se här Så man får ju alltid spelare nu som startar i en ungdomsakademi. Och här ser vi då några, och jag ser ju direkt att vi har Daniel Isaksson. 71 rating. Det där är helt otroligt. 16 år, 71 rating, 94, 81 94 potential. Vänstermittfältad. 5 eh, five star skills, nej. Jo, five star skills, four-sided ah Det här ser ut som en stjärnspelare. Eh, han kommer ju flytta upp till A-laget direkt. Han kommer ju få spela. Han är ju bäst i laget på en gång. Eh, annars har vi en egyptisk målvakt här som aldrig för rating för att någonsin komma i närheten av laget samma med den här spanjoren. Mm, han är också alldeles för dålig. Vi skulle kunna ha kvar den här brasilianska spelaren med tanke på att han har så hög potential. Han är väldigt låg rating, men han är bara 15 år. Eh, så vi kan ha kvar honom, men Jara du kommer också försvinna. Men helt otroligt att eh, vi hittade en sån bra spelare eh, direkt. Det var väldigt, väldigt tur. Så... Men, eh, ja. Vi hoppar in och koll, vi tar en lite närmare kik, eh, närmare titt på honom. Här är han alltså, Daniel Isaksson. Helt otrolig spelare. 87 acceleration, 76 rörlighet, 76 maxfart, 73 bollkontroll, 81 inlägg, 74 skruv. Här. Det här är en super, super talang. kan han bli så bra så att vi kan ta med en till när vi går till nästa lag till exempel, för det är något jag har tänkt på att när man går till ett bättre lag, har man bra spelare i laget man lämnar, så kan man ta med spelan Det är liksom som att den spelaren blir tränarens kompis. Jag kommer inte på något exempel nu, men det finns spelare som ofta följer med tränaren. Eh, så det kanske kan bli den här Daniel Isaksson då, att han utvecklas väldigt bra och sen så om vi kan lämna till ett europeiskt lag så kan vi köpa honom. Eh, men eh, vi hoppar in på önskelistan som jag har eh, kollat igenom några spelare som jag tror vi kan köpa. Yes, så då är vi inne i, på önskelistan eh, och jag har bara kollat runt lite i de eh, lagen som åkte ur allsvenskan i verkligheten eh, och tittat på spelare som jag, som jag har koll på och som jag tycker är lite intressanta eh, och som är ganska realistiskt att vi skulle kunna köpa och flera av dem har utgående kontrakt. Så vi kanske kan få dem lite billigare än vad vi skulle få om de hade flerårskontrakt. Men den första är då Josef Baffo. Eh, som, mest, som jag kommer ihåg mest för att han var med och vann U21-EM eh, med Sverige. Har väl inte gjort det jättebra kanske, men inte heller dåligt. Eh, Halmstad har ju haft ett av de bästa försvaren i allsvenskan förra säsongen. Eh, även fast de åkte ut, de hade ju väldigt svårt att göra mål, men bakåt så var det ändå ganska stabilt. Eh, så kanske ta in honom som en reserv, nu vet jag att eh, mittback var inte något vi tittade på. Eh, eller något som jag tänkte direkt att vi behövde förstärka men eh, kanske, jag, jag tycker om honom, om honom väldigt mycket. Eh, sen har vi Felix Hörberg, eh, som är en stor svensk talang, eh, som kan både spela höger mitt och höger ytterback. Eh, och vi behöver ju en höger mittfältare. Kanske att han är lite dyr. Eh, men han är en väldigt, väldigt bra spelare eh, och vi håller på att scouta alla de här som ni ser så vet vi inte ratingen än utan Jag håller på att scouta dem men jag tror han är 66 kanske eller någonting eh, och bara 21 år så att det finns stor, eh, stor chans för honom att gå upp i rating. Eh, sen har vi Jireel Sellers här eh, Sellers i Östersund också, eh, samma som Hörberg. Eh, kan både spela vänster och höger mitt. Eh, han har utgående kontrakt så jag tror han kan vara ganska billig. Plus att jag tror att han är ganska hög rating. Eh, som vi ser så är han väldigt snabb. Eh, och det gillar jag att spelarna ska vara snabba. Eh, det har alltid varit bra på FIFA och kommer nog alltid vara det. Eh, så han kan ju vara ett alternativ. Men sen förmodligen min favorit av de, tre här, av de här tre höger eh, alternativen är Jake Larsson. Eh, en väldigt, väldigt bra spelare. Eh, han kostar också mest av dem alla. Samma här, jag tror han har utgående kontrakt. Eller om det var han var den enda som inte hade det kanske. Eh, men samma här, kan spela båda kanterna. Bara 21 år gammal, jag tror han är högre ratad än Hörberg till och med. Eh, vi ser några av statsen här, är ju väldigt, väldigt bra så att han skulle vara väldigt rolig att få in men jag tror han kan vara lite för, för dyr. Men vi får se när vi har fått en full scoutrapport. Eh, sen har vi Amir Al Hamari som har gjort det väldigt, väldigt bra i Halmstad eh, förra säsongen. Eh, gjorde några helt otroliga mål. Eh, om ni inte har sett dem, gå in på Youtube och sök på Al Hamari, eh, Amari mål eller något, alltså de är helt otroliga. Eh, och var väldigt, väldigt bra som mittfältare där och även om vi inte, samma här, inte behöver kanske en mittfältare direkt så tycker jag ändå att det skulle vara kul att värva in honom. <laughs> eh, som ni ser här så har jag bara valt ett enda eh, anfallsalternativ och det är Blair Turgott eh, som har gjort det otroligt bra i ett Östersund som har varit väldigt dåligt. Eh, jag tror han gjorde 10 mål förra säsongen eh, i ett Östersund som var väldigt, väldigt, dåligt som sagt så att han har också utgående kontrakt. Vi kan redan nu se hans värde som är 800 000 eh, så förhoppningsvis kan vi få få in honom eh, för runt den pengen. Eh, men det är de jag spelar, spelarna som jag har lagt på önskelistan nu, ska få dem fullscoutade, eh, så kommer tillbaka när, när, det, när jag har gjort det. Just det, eh, jag kommer såklart spela de här eh, träningsgrejerna. Eh, jag rekommenderar verkligen alla att göra det för att det hjälper väldigt mycket med både fitness och eh, skärpa. Eh, eller skärpa och eh, uthållighet liksom, så att Vissa av dem är väldigt lätta, jag vet att vissa av dem är svåra men simulerar ni dem bara så får ni bara, kan ni max få C i betyg. Spelar ni dem kan ni få A liksom och det är, det är stor skillnad så jag, jag kommer inte visa när jag spelar alla men jag visar bara nu när jag spelar en av dem. För jag rekommenderar verkligen att ni, ni kör dem. Ni behöver bara köra dem en gång på hela ert career mode och sen så sparas det så att Kör dem en gång, försök få i alla fall B då, så att det är bättre än när ni simulerar. Eh, så kommer det hjälpa väldigt mycket. Okej, okay, så ett till tips som jag har är att gå in på alla era spelare och sätta utvecklingsplaner på dem. Eh, träna dem till den positionen ni vill att de ska spela i. Se till att de eh, inte håller på att träna på grejer som de inte kan utvecklas på, utan... Vi kan ta Isaksson här till exempel som exempel. Eh, vi kan se att han har ju redan Five star eh, finter eh, Så varför ska vi träna det när han inte kan bli bättre på det? Eh, utan då kan vi... Samma med anfallsintensitet. Eh, eh, nu ser ni inte det här. Och vi får flytta kameran. Så. Eh, som ni ser nu så har ju han 5 stjärnit och hög där. Eh, så då kan vi använda, Då kan vi utveckla hans felfot eller försvarsintensitet. Eh, jag kommer ta hans felfot. Eh, för jag tror vi kommer positionera om han till en hög där sen. Eh, med tanke på att det är det vi behöver. Eh, men bara ett litet tips att gå in och göra det här på era spelare, de kommer utvecklas mycket snabbare. Och... Eh, ja, ett tips bara, men eh, jag ska fortsätta simulera och sen kommer jag tillbaka när jag har scoutrapporterna klara på spelarna. Okej, okay, så nu tror jag vi har fått in scoutrapporter på alla spelare. Eh, som ni ser har vi simulerat framåt här. Eh, förbi alla vänskapsmatcher, jag spelade inga, men vi vann faktiskt eh, Hela vänskapsturneringen, så det var ju härligt. Wille eh, har fått ganska mycket mer pengar. Ja, vi har nästan 3 miljoner nu, eh, vilket är väldigt bra. Så vi ska gå in och kolla igen här på önskelistan. Eh, just det, eh, några okontrakterade spelare hittade också. Eh, jag tänker till exempel den här, eh, Nikolaj Alho från Finland, eh, som är en högerback som är väldigt, väldigt bra. Eh, jag tror faktiskt vi kommer ta in honom eh, Med tanke på att han inte Kostar någonting utan man behöver bara betala lönen eh, Buffo var bara 64 rated Jag trodde han skulle vara högre mm, Så jag tror inte vi kommer gå för honom eh, Lam var samma här, han var också okontrakterad Men nu han det här laget före tyvärr eh, Här har vi en isländsk spelare som eh, Också kan spela, eller som kan spela vänsterback eh, Som inte heller har något kontrakt Eh, väldigt bra rating. Eh, inte så snabb dock. Eh, han har bra specialiteter här med tidiga inlägg, flärd och teknisk dribblare. Eh, han kan också spela cent central mittfältare. Mm, kanske att vi går för honom. Nu såg jag här, Hörberg var inte färdig scoutad. Eh, men vi har Sellers och han var bara 60-ratad. Det var inte så bra, jag trodde han var bättre. Eh, kommer nog inte gå för honom då Men här har vi då Jake Larsson eh, 65-ratad 1,5 miljon i värde eh, Väldigt bra spelare som sagt Han har gått upp Han har fyllt år så att han fyller väl tidigt och han har gått upp Eller ha, ha, han är 22 år nu eh, Han var 21 När vi tittade tidigare eh, Här såg jag en till som inte hade scoutat klart eh, Men några anfallare som jag hittade eh, Som jag scoutade också var Simon Hedlund i Brönnby han har gjort det väldigt bra där, en väldigt bra anfallare. Såg nu att han var ganska dyr eh, och bra rating så kanske inte kommer råd med honom. Eh, men sen har vi Blair Turgott. Eh, som jag snackade om, som hade gjort, eller ja, gjort det jättebra i Östersund förra året. Eh, 65-ratad. Eh, och sen har vi också Mitchell Duke. Eh, som är en okontrakterad ny, eh, australienare. Eh, som är 67-rating, väldigt bra. Eh, väldigt, väldigt lång eh, och otroligt spänst. Eh, 90 spänst. Vad har han i nickpression? Bara 58 men 76 eh, skottkraft, vilket är otroligt. Fartdribblare och lagspelare. Eh, men jag tror vi kommer börja med faktiskt och värva in den här finska högerbacken. Eh, för vi behövde ju en högerback eh, efter att eh, jag såg att eh, han som hade på högerback inte gick och tränade dit och han fick minus 7 i rating. Så jag tänker, vi måste ju få in en... En ny högerback och 67 rating är väldigt bra. Jag tror han kunde spela båda... Både höger och vänsterback. 27 i ålder är också en bra ålder. Han är inte jättegammal och... Det är, det är liksom bra. Ingen utköpsklausul. 2 7 i lön. Vi försöker dra ner det till 2 bara för att... Vi ska... Få bestämma liksom. <laughs> ska se här vad de säger. De vill ha 2-9. Ja, vi accepterar det och vi har vår första signing. Eh, Alho från Finland kommer in på högerbackspositionen. Eh, vilket är superbra. Eh, så vi har han här alltså. Eh, Nikolaj Aho. Nej, han kunde spela där och tillbaka också. Eh, men det är superbra. Jag är lite osäker på den här vänsterbacken med tanke på att han har 54 i pace Jag tror vi kommer Avstå från att köpa honom Men jag tror faktiskt vi kommer ta in Blair Turgott också Jag tycker om han, alltså det är otroligt att han gör så bra i Östersund Jag har sagt det massa gånger nu men Det känns som en verklig signing också Han är 800 000 i han värd, vi kommer lägga 7,5 Med tanke på att hans kontrakt går ut Kom igen då. Ja, de är nöjda med det. Kanske betala lite för mycket, det vet jag inte riktigt men... Jag är nöjd med 750 000, det är väldigt, väldigt bra för en spelare som honom. Så vi ska hoppa in här och snacka lite kontrakt med honom också. Jag brukar hoppa över de här. Han vill vara viktig. Det blir bra. Det betyder att han inte kommer behöva spela varje match. Eller han blir inte sur om han inte spelar varje match. Vilket skönt, då kan man rotera lite. Kanske att vi tar in Duke också, eller om vi hittar någon bättre anfallare på scouting kanske vi tar in eh, en annan anfallare också. Eh, vi ger honom 1,8 i lön så han får lite mer än vad han fick i Östersund. Och han går med på det! Och vi har vår andra signing! Eh, super, super bra. Eh, vi hoppar in och kollar hur, de, hur det skulle se ut i startelvan med dem. Okej, okay, så, så, så här ser då startelvan ut just nu. Eh, vi har då de nyförvärven Alho på högerbacken och vi har Turgot på topp. Eh, som sagt, vi har ju Isaksson, eh, ungdomsspelaren. Eh, och jag tror vi kommer att spela honom som högermittfältare. Eh, han är för bra. Eh, jag kommer ändra hans position eh, när han är klar med... Ser fel fot, för det är det jag håller på att träna upp nu. Sen när han har 5star, eh, weakfoot, då kommer jag byta honom till en högermittfältare. Eh, om det inte tar för lång tid, som jag hoppas att det inte gör. Men som vi ser så är det ju en vänsterback som vi är i stort behov av. 55 rating håller ju inte alls. Och eh, kanske en mittfältare. Mm, han är 35 år. Eh, och kanske en mittback nu när jag tänker till också. Eh, det hade varit skönt att ha haft alla över 65 i rating så att... Jag tror vi kommer försöka gå... Jag kommer leta efter en mittback och en vänsterback, det är huvud... Eh, de två som jag tycker vi behöver mest och sen kanske om jag hittar någon bra centralmittfältare så köper vi det också. Uh, Okej, okay, så jag har gjort bort mig. Eller jag har inte gjort bort mig, men det är redan transfer deadline Day. Jag har, tänker ju inte på att allsvenska säsongen är ju lite annorlunda från de andra. Den börjar ju i mars eller april eller vad det är och så går den ju till december så att uh, deadline är redan 31 januari i Fifa. Uh, och jag har inga förslag alls på mittbackar i alla fall men uh, vi har hållit, på, jag har hållit på att scouta lite här. Uh, och jag har ju då binaku från Norrköping. Uh, väldigt bra pace, uh, inte den högsta ratingen men ändå 25 år gammal. Uh, 12 månader kvar på kontraktet bara. Jag tror, vi kommer köpa honom. Nu blev det lite stressigt här. Jag hade ingen aning om att... Eh, jag hade helt glömt bort det i alla fall att det var så... Eh, kort tid på att köpa. Man har bara typ en månad på sig eller någonting. Men vi ska se här. Vi lägger 650 000. Nej, vi lägger 600. Vad säger ni om det? Ja, de är nöjda. Perfekt! Grymt, då har vi en vänsterback som eh, borde vara tillräckligt bra, kanske lite högre rating jag hade väl haft men det blev lite stressigt nu med tanke på att det var transfer deadline day men eh, vi signar honom eh, kan vi få fyra år, ja det är nice, han är ändå 25 så han kommer säkert upp några ratings förhoppningsvis eh, och han var som sagt väldigt snabb och det är det jag vill ha, alltså det är det jag tänker mest på i en ytterback 1-8 I veckan Låter rimligt, perfekt! Då har vi en vänsterback. Så då har vi de tre, då har vi tre stycken nyförvärv redan. Vi ska gå in, vi ska lägga in honom i startelvan så får vi se hur det är, hur, hur det ser ut. Vi tar ut Röse Och vi stoppar in Benaku. Titta, mycket bättre! Han får minus en för att han är en vänsterback. Förhoppningsvis går det att träna om honom. Eh, ganska lätt eh, till en vänsterback. Eh, men vi ser här, Romario har redan gått ner en i rating. Eh, men Netabay, han, han kan ju spela CM, faktiskt. Eh, kanske inte den bästa som CM, men eller så har vi också Shamoun eller och och så. Men kanske att jag kollar på någon mer CM samt en mittback. Eh, Nej jag tror faktiskt att det är första avsnittet. Eh, av den här serien. Vi kommer göra klart transferdelarna i nästa avsnitt. Eh, jag ska kolla lite, scouta lite fler spelare. Eh, men... Ja, har ni gillat eh, videon så får ni gärna tumma upp. Eh, prenumerera för att eh, inte missa när jag lägger ut en eh, ny eh, video. Jag vet inte riktigt hur ofta de här kommer komma ut. Eh, någon gång i veckan kanske. Eh, men får se hur hur mycket tid jag har för att göra videosna, Men ja. Vill ni läsa mer? Gå in på sportsnacket.se Spotify-länken är där till våran podcasts. Förhoppningsvis kommer det ett nytt avsnitt snart. Beror på när den här videon är, man vet aldrig. Men hoppas ni har gillat videon så får ni ha det bra.